Hej på er. Igår gjorde jag en video om att den nya världsordningen, The New World Order, nu är beslutad och ett projekt inom Förenta Nationerna, FN. Och referenser till detta ligger i beskrivningsfältet på gårdagens video, där kan ni själva gå in och se att detta är nu en realitet. Jag har vetat att detta skulle komma, har jag vetat i 5 år, för jag blev först medveten om det här Agenda 2021 och 2030, år 2015. Så jag har bara väntat på detta. Och nu är det här, och ondskan löper amok på planeten. Ondskan kontrollerar regeringar, parlament, svenska riksdagen, myndigheter, massmedia. Överallt är det ondskan som är i kontrollen. Satan som har kontrollen. Svenska kyrkan är övertagen av Satan, som har förskjutit Jesus Kristus och istället då ordnar koranstudier och tar ner korsen från väggarna. Kulturmarxism är den nya svenska religionen, och ondskan har full access till allt som sker i Sverige. Och ni kommer ihåg det som jag och Henning pratade om hur myndigheter behandlar barn och så vidare. Min broder Daniel, då, också känd som videobloggaren Sakleos E. Bombar, har gjort 3 videos som handlar om det här ondskan som då styr världen. Och han har gjort ett fantastiskt arbete att sammanställa tecken, okulta ritualer som förekommer inom internationell politik idag. Bland annat då vid OS-invigningen 2012, som var egentligen en mässa till Nimrod och Baal. Samma avgudar som man kan läsa om i Gamla testamentet, och som gjorde att Gud utövade dom över Israel. Och det pågår idag i vår värld helt öppet, men folk ser det inte, eftersom man inte är påläst, man har inte läst Bibeln, man är inte påläst om historien. Därför kan detta fortgå framför rullande tv-kameror och världens presidenter, premiärministrar, statsministrar, you name it, deltar i den här luciferianska ritualerna. Detta har Daniel då fångat på ett alldeles fantastiskt sätt i sina 3 videos som handlar om detta. Den senaste kom igår, och den kallar han då för Pusslet är lagt. Och jag tycker ni ska ta tid att se de här videoserna. För de är verkligen skakande. Då ser ni, om ni inte har sett det innan, så ser ni hur ondskan totalt kontrollerar den här världen. Hur mörkret råder. Och jag fick någon fråga i kommentarsfältet då, finns det någon chans att vända om det här? Nej, det gör inte det, tror inte jag. Därför att nu är ondskan så, korruptionen är så djup idag, att det finns ingen väg tillbaka längre. Utan det enda som kan återställa eller göra någonting åt det här, det är Gud själv. Och det kommer han att göra. Det kommer att bli en dom över världen, och det här tänkte jag prata om idag. Jag kommer att prata om vad som står i Bibeln om vad som kommer att ske när domen då faller på jorden. Och vad som kommer hända med oss och som tillhör Jesus Kristus, och vad som kommer hända med dem som har vägrat då att ta emot Jesus som sin frälsare. Allt det här kommer jag att prata om idag. Det blir ganska långt det här, för att det är mycket att säga. Men ni får ta det, ni som är intresserade, vi lyssnar säkert ändå, tror jag. Då är det så här då att vi lever i the age of grace, heter det på engelska. Man kallar det för nådaåldern på svenska. Jesus Kristus, han dog för världens synder, han dog för dig och mig. Och hans barmhärtighet och nåd finns för alla som vill ta emot honom som sin frälsare. Det var därför han gjorde det här offret. Han offrade sig själv på
på korset för att vi ska kunna få våra synder förlåtna och få nåd. Och det här är öppet erbjudande, det kostar ingenting, det är gratis och det står också i Bibeln då hur man ska göra för att bli frälst. I uppenbarelseboken så står det så här, uppenbarelseboken 22:17. Och anden och bruden säger, kom, och den som hör det ska säga, kom, och den som törstar ska komma, och den som vill ska fritt få ta emot livets vatten. Det här är ett gratis erbjudande som är öppet för alla människor att ta emot livets vatten, att ta emot evigt liv istället för att för evig död och evig fördömelse som är det alternativet. Och jag har sagt det tidigare, det här är svart eller vitt. Det finns inget grått. Man kan inte få frälsning förlåtelse genom att göra goda gärningar. Genom att vara god här på jorden. Det är helt omöjligt. Efter att vi är födda med arvsynden, Adams synd. Och det enda sättet är att ta emot Jesus Kristus som vår frälsare. Och det här erbjudandet då, eftersom vi lever i the age of grace, det här erbjudandet finns fortfarande för oss. Men den här nådeperioden som vi nu lever i kommer att inte att pågå på obestämd tid. Och en dag så kommer det att vara för sent för män och kvinnor att omvända sig och vända sig till Herren och Jesus Kristus. Då stängs porten. Det är för sent. Tåget har gått. Jesus, han led inte och dog inte för att kunna erbjuda en billig nåd. Han gick inte villigt till korset för att vi skulle få ett enkelt liv i lyx. Och erbjuda ett liv med en tro som byggd på feel good och lätt tro. Nej, han dog verkligen för våra synder. Någon sa, frälsning är gratis, men inte billig. Nej, det är inte det. Vår frälsning kostade Jesus hans liv och hans lidande var ofattbart det han fick gå igenom. Under mänsklighetens historia så har Guds nåd testats många gånger. Det finns i vår kollektiva erfarenhet. Och det har alltid vid varje tillfälle visat sig vara fullt tillräcklig för våra problem och våra synder. Och Gud han varnar alltid innan han dömer. Och det är en del av hans nåd och försörjning. Och hans varningstext just nu då till dig, till oss, det är det som står i Bibeln. Det här är hans varning. Du lever just nu under the age of grace, nådetiden, men en dag så kommer jag stänga dörren för dig och då är det för sent. Har du inte använt din fria vilja då och tagit emot min son som din frälsare så är det för sent. Det är i princip, förutom då presentationen av sig själv, budskapet i Bibeln. Gud använder ju Bibeln för att presentera sig själv, för han vill ju ha tillbaka en intim relation med alla människor. Alla är skapade i hans avbild. Och han vill återknyta relationen med alla. Så i Bibeln så presenterar han sig också sig själv. Och han presenterar sin son. Och det är tydligt i Bibeln att allting pekar på sonen Jesus Kristus. Hela gamla testamentet pekar mot Jesus Kristus. Profeterna, de profetiska böckerna som skrev 900 000 år före Kristus, pekar mot Jesus Kristus. Vi som då tar emot den här fria gåvan, vi tar emot den här gåvan av en medkännande kärlek, en frid som lever inom oss från en barmhärtig Gud. Vi har fått våra synder förlåtna. Vi behöver inte oroa oss för någonting som den här världen kan göra mot oss. Och vi som har tagit emot den här underbara gåvan som finns tillgänglig för alla är Kristi kropp.
Vi är den sanna kyrkan. Och vi har bara en överste präst, och det är Jesus Kristus själv. Kristi kropp, den sanna kyrkan, behöver inga präster i fiskhuvudsmössor, behöver inga biskopar med gyllene stavar i handen eller med löjliga kåpor på kroppen. Det där är religion. Vi behöver bara en intim relation och en kontakt med Jesus Kristus och Fadern. Och det får vi genom att vi tar emot dem som vår frälsare. En av de mest underbara avsnitten i Bibeln finns det i en väldigt kort bok i Nya Testamentet som är brevet till Titus. Brevet till Titus skrev Paulus till Titus som var utsänd till Kreta för att evangelisera där. Och då skrev han så här då i brevet till Titus 2:11-14. Guds nåd har uppenbarats till frälsning för alla människor. Den fostrar oss att säga nej till ogudaktighet och världsliga begär och istället leva anständigt, rättfärdigt och gudfruktigt i den tid som nu är, medan vi väntar på det saliga hoppet att vår store Gud och frälsare Jesus Kristus ska träda fram i härlighet. Han har offrat sig för oss för att friköpa oss från all laglöshet och rena åt sig ett eget folk som är uppfyllt av iver att göra goda gärningar. Brevet till Titus 2:11-14. Jag har ju tidigare sagt i några videos att vi är utvalda av honom själv att ha den här relationen med honom, att bli en del av hans kropp. Och vi har alla ett kall att försöka rädda så många som möjligt från evig fördömelse. För det kommer en dom, och det kommer jag nu gå över till då. Och den gången, nästa gång Jesus återkommer, för han kommer att återkomma, så återkommer han inte som den han var när han var här första gången. Utan då återkommer han i gestalten domare. Då kommer alla människor, levande och döda, att dömas var och en efter sina egna gärningar i sitt liv. Oavsett hur länge man har, om man levde när Kristus återkommer, eller om man var död tusentals år, eller när man har, ja, alla kommer att dömas. Och tid är ju någonting som vi människor lever i, men för Gud finns ingen tid. Det står i andra Petrusbrevet 3:8-13 så här. Men en dag, en sak får ni inte glömma, mina älskade. För Herren är en dag som tusen år och tusen år som en dag. Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte, så som en del menar. Nej, han har tålamod med er, eftersom man inte vill att någon ska gå förlorad, utan alla ska få tid att omvända sig. Men Herrens dag kommer som en tjuv, och då ska himlarna försvinna med ett våldsamt dån, och himlakropparna upplösas av hetta, och jorden och dess verk inte mer finnas till. När allt detta går mot sin upplösning, hur heligt och gudfruktigt bör ni då inte leva medan ni ser fram emot Guds dag och påskyndar dess ankomst. Den dag som får himlar att upplösas i eld och himlakroppar att smälta av hetta. Men efter hans löfte ser vi fram emot nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Och det kan jag väl säga så här, att det är det här som är mitt hopp. Det är det här som är vad jag ser fram emot. Det finns ingenting som den här världen kan erbjuda mig som jag ser fram emot. Utan det är det här hoppet jag ser. För det finns ingen väg tillbaka från den här enorma ondskan som frosserar i världen nu. Och det vi ser nu med The New World Order, det är antikristdiktatur som tar form nu. Kommer gå fort nu. Det här har ju gått enormt fort. Och det var ju då corona som användes för att launcha det här. Det var den sista stöten, så att säga. Världens politiker och de som är förtroendevalda, jag bara skrattar åt det ordet, erbjuder ju inget motstånd. De är en del av det här skådespelet, därför att de är kontrollerade antingen av demoner eller av mind control.
Och det är Satan själv som håller i trådarna för de här sprattelgubbarna som sitter i parlament och regeringar över hela världen. Så politiskt finns inget motstånd här. Det här är en del av Satans agenda, och Satan är världens härskare och han kontrollerar politiken. Så Petrus, han påpekade då i sina brev väldigt mycket att Kristus skulle återvända för att döma. Och de tidiga kristna då, den kristna kyrkan, frågade, men varför dröjer det så? De var ju förföljda, de levde under förföljelse både från romarna och från judarna. De led verkligen. Och de undrade, varför kommer inte vår Herre? Och Peter då erbjöd två skäl i 3:8 och 3:9 i andra Petrusbrevet. Och han påpekade då att Kristus verkligen skulle återkomma för att döma. Men för det första räknar inte Herren tid som människor gör, vad det jag skulle säga. Han är över och utanför tidens ramar. Gud ser samtidigt evighetens förflutna och evighetens framtid. För honom finns det ingen tid. För honom är verkligen en dag som 1000 år, och 1000 år är som en dag. Och Peter uppmanade de troende då att återkomma ihåg skrifterna, det som står om i andra Petrusbrevet 3:2 och psalm 90:4. Det säger det så här: i 1000 år är dina ögon som en dag som just gått, eller som en vakta på natten. Och vi troende får inte glömma den här saken. Herren kan verka långsam när vi väntar på honom, för det gör vi alla som har tagit emot honom som vår frälsare. Vi väntar på att han ska komma tillbaka och rensa bort ondskan och ge oss den här världen, den nya världen som saknar, som inte är en fallen värld som vår värld är idag. Det längtar vi efter, och vi vill att han ska komma imorgon. Men Guds tidplan är inte som våran tidsplan, inte ens som våran tidsuppfattning. Vi kommer att bli befriade, men den här lilla mikrosekunden som vårt liv på jorden är jämfört med evigheten som vi kommer att leva i himlen. Vårt liv här är ingenting. Så det vi går igenom här, det lidande vi får genomgå här med förföljelse som kommer nu med antikrist och så vidare, det är ingenting. Tänk då på vår Herre Jesus Kristus, vad han fick lida. Och Petrus skriver till de kristna då, han ger dem egentligen tre utmaningar då, tre frågor kan man väl säga. Och den första är då, har Gud någon gång misslyckats med att hålla ett löfte? Och svaret på den frågan är ju aldrig, det har han inte gjort. Och Gud kommer inte misslyckas nu heller, det som står i Bibeln det kommer att inträffa, och han har alltid hållit sina löften. Har ju då Gud uppfyllt sina löften som vi smarta människor, så kallade smarta människor, har förutsett att så här kommer Gud att göra? Nej, det har han aldrig gjort. Han gör saker och ting på sitt sätt, i sin tid. Så försök inte bli för smart och förutse vad Gud ska göra och när han ska göra det, för det kommer du inte lyckas med. Och varför väntar Gud då? Tog ju Petrus upp också. Ja, det är ju bara att titta dig omkring i världen. Hur det ser ut idag. Alla behövande själar, alla människor som mår dåligt, alla människor som är hopplöst förlorade. I droger, kriminalitet, lever i destruktiva förhållanden. Som lever helt enkelt i misär. I den här fallna världen. Som inte har den gudomliga friden inom sig. Som inte är frälsta. Det är dem vår kärleksfulla fader vill ha hem till sig. Och alla, ingen är dålig nog att inte bli accepterad. Alla kan få förlåtelse och få vända om. Och bli ett barn till honom. Det är detta han väntar på. Den här kärleken som man får då som ett Guds barn tar bort alla sår man har i sin själ.
Det helar dina fysiska sjukdomar och du får den här friden som jag pratar om hela tiden. Och om du inte får en tår i ögat av den här kärleken som jag beskriver för dig, så ja, då har du helt missat poängen med Guds tålamod. Så sluta undra. Börja leva ditt liv som på nytt född. Anslut dig till oss som inget annat vill än att hjälpa Herren att rädda så många som möjligt från evig fördömelse och ifrån helvetet. Den andra döden som jag återkommer till. Och låt inte några mänskliga resonemang avskräcka dig från ditt hopp och din plikt. Därför att Satan attackerar ditt minne hela tiden och planterar in tankar i dig. Som gör att han vill att du ska komma bort från den här världen, vägen. Det som är unikt med andra Petrusbrevet är att den är enda bok i hela Nya Testamentet i Bibeln som säger att jorden kommer att förstöras av eld. Det står i andra Petrusbrevet 3:10-11. De avsnitten då hänför sig främst till elden eller i Guds dom över världen. Och den ska uppfattas på det här sättet. Den här elden ska rena jorden, bränna upp Herrens fiender och människans meningslösa verk och göra jorden ny för Kristi eviga regeringstid. Och Peters poäng var att förstörelsen skulle komma och de gudlösa, de som aldrig tog emot Herren Jesus Kristus som sin frälsare, kommer inte att kunna fly. De kommer att dömas till den andra döden. Och själva skapelsen är ju då skapad av Guds ord. Det kan ni läsa om i John 1. Och det står då i andra Petrusbrevet 3:5 att det bortser medvetet från att det för länge sedan fanns himlar och en jord som uppstod ur vatten och genom vatten i kraft av Guds ord. Och Gud han skapar ju den här världen genom sitt ord. Och han kommer att skapa den nya världen genom sitt ord när den här gamla världen vi lever i, den fallna världen, har brunnit upp och förintats. Förra gången när han dömde världen, har jag pratat om i min video om Nephilim bland annat, så förstörde han ju världen då genom vatten. Och anledningen som jag sa var ju främst då att utplåna Nephilim, som höll på att utplåna mänskligheten. Vi som är skapade till Guds avbild, som har en ande i oss. Och enda sättet som Gud kunde åstadkomma detta för att rädda oss, att vi skulle överleva, eftersom han älskar oss så mycket, var att dränka jorden i vatten och utplåna Nephilim. Det pratade jag om i en annan video tidigare. Och Gud kommer döma världen igen. Nu vet vi på vilket sätt det kommer att ske. Det kommer inte att ske genom översvämning som det skedde på Noas tid. Nej, det kommer att ske genom eld. När jag pratade om det här i min video om Nephilim så pratade jag om när svavel regnade ner från himlen och förstörde Sodom och Gomorra. Jag la in en video i beskrivningsfältet för den videon som visar hur det här svavlet sitter inbollat i stenarna där där Sodom och Gomorra låg. Och vem vet hur Gud kommer göra nästa gång? Ingen människa kan förutse detta. Men det kommer. Det vet vi. Världen kommer att dömas och den kommer att dömas av eld. Elden beskrivs också i Uppenbarelseboken 19:20 och 20:10-15. Uppenbarelseboken är ju en profetisk bok som skrevs av John, som också skrev då ett evangelierna. Det här skrev han när han var ungefär 85-90 år och han fick då en vision och han såg det här. Det här tecknades då ner i Uppenbarelseboken. Då står det så här i Uppenbarelseboken 19:20 då.
Och vilddjuret greps tillsammans med den falske profeten som hade gjort tecken inför vilddjuret och därigenom förlett dem som tagit emot vilddjurets märke och tillbett dess bild. Båda kastades levande i sjön som brinner av svavel. Och i Uppenbarelseboken 20:10-15 så står det så här: och djävulen som hade förlett dem kastades i sjön av eld och svavel. Där också vilddjuret och den falske profeten är. Och de ska plågas dag och natt i evighetens evighet. Och jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel och det fanns ingen plats för dem. Och jag såg de döda, stora och små, stå inför tronen. Och böcker öppnades och ännu en bok öppnades, livets bok. Och de döda dömdes efter sina gärningar och efter det som så skrivet i böckerna. Och havet gav igen de döda som fanns i det. Och döden och helvetet gav igen de döda som fanns i dem. Och var och en dömdes efter sina gärningar. Och döden och helvetet kastades i eldsjön. Detta, det vill säga eldsjön, är den andra döden. Om någon inte fanns skriven i livets bok kastades han i eldsjön. Och enda sättet att få sitt namn skrivet i livets bok är att ta emot Jesus Kristus som sin frälsare. Nu vet ni det. I Jesaja, profeterna skrev också om det här med eld och eldsjön. Jag kan läsa vad som står i Jesaja 66:15. För se, Herren ska komma med eld och hans vagnar är som en stormvind. Han låter sin vrede drabba med hetta och sitt straff med eldslågor. För med sig eld och med sitt svärd ska Herren gå till rätta med alla människor och många ska bli slagna av Herren. Profeten Malaki skrev: se, dagen kommer, den brinner som en ugn. Då ska alla högmodiga och alla som gör det onda vara som halm. Dagen som kommer ska bränna upp dem, säger Herren Sebaot. Den ska varken lämna rot eller kvist. Det var Malaki 4:1. Saltare 97:3. Eld går framför honom och förtär hans fiender runt omkring. Jesaja 34:3. Himlens hela härskara går under. Himlarna rullas ihop som en bokrulle. Hela dess härskara faller förvissnat ner som vissnande löv från vinrankan, som vissnande blad från fikonträdet. Daniel 7:9-10. Medan jag såg djuret sattes tronen fram och den gamle av dagar satte sig ner. Hans kläder var vita som snö och håret på hans huvud var som ren ull. Hans tron var av eldslågor och dess hjul var av flammande eld. En ström av eld flödade och gick ut från honom. 1000 gånger 1000 tjänade honom och 10 000 gånger 10 000 stod inför honom. Han satte sig ner för att döma och böcker öppnades. En annan profet, Mika 1:4. Bergen smälter under honom och dalarna bryter fram som vaxet för elden. Som vatten som störtar ut för branten. Matteus evangeliet 3:11-12. Och det här är vad då Johannes döparen sa, som då var utsänd av Gud eller utsedd av Gud att förbereda Herren Jesus Kristus ankomst och hans ministry. Det här sa alltså Johannes döparen: jag döper er i vatten till omvändelsen. Men den som kommer efter mig är starkare än jag. Och jag är inte ens värdig att ta av honom sandalerna. Han ska döpa er i den heliga ande och eld. Han har sin kastskovel i handen. Han som ska rensa sin tröskplats och samla sitt vete i ladan. Men agnarna ska han bränna upp i en eld som aldrig slocknar. Så mina vänner, Guds dom är redan beslutad. Den kommer att genomföras. Död och förstörelse av de gudlösa kommer. Det handlar bara om när det kommer. När Gud väljer att göra detta. Och jag personligen tror ju att
som ondskan frustrerar i världen nu, så är det inte långt borta. Jag tror det handlar om några år kanske. Vi vet ju vad som står om hur antikrist, tidpunkten för antikrist, när han ska resa upp sitt rike. Det står i Bibeln, jag kommer inte gå igenom på den, spekulera i tidpunkter idag, men det kan ni läsa själva i Bibeln. Och vi som är då, tillhör Jesus Kristus, som är då utvalda att vara en del av Kristi kropp, vi kommer att vara skyddare och hållas i det här som kommer. Och andra Petrusbrevet är, som jag sa då, den enda boken i Nya Testamentet som faktiskt säger i klartext att världen kommer att förstöras av eld. Och det handlar då om Guds dom, som jag sa tidigare. Och så som det då genomförs, så renar elden jorden, bränner upp synd och Herrens fiender och människans meningslösa verk. Och gör jorden ny för Kristi eviga regeringstid, som vi ska leva tillsammans med honom i. Och Peter, han gör tydlig poäng av att förstörelsen kommer. Och de gudlösa, de som inte har tagit emot Jesus Kristus som sin frälsare, kommer inte att kunna fly. De kommer inte att komma undan. Men skälet som då att gjorde att Herren dröjde innan den här domen kommer, var ju då löftet att han vill, erbjudandet om frälsning. Han vill ju ta emot, rädda så många som möjligt. Så Gud är inte trög eller sen. Men till skillnad från oss människor som har en tendens att glömma våra löften, så håller Gud sina löften. Och han följer dem alltid. Och enda anledningen till att Herren försenar sin ankomst och sin dom är att han är kärleksfull och medkännande. Han vill inte att människor ska gå förlorade. Han vill att så många människor som möjligt ska komma till tro på honom. Och han är inte i sin stora kärlek då villig att se någon enda gå förlorad. Så han vill verkligen alla ska komma hem där de är hemma. För alla människor är skapade till en levande relation med sin skapare. Och alla människor vill Jesus ska komma till omvändelse. Att få sina synder förlåtna. Det är erbjudandet om gratis frälsning. Så att sitta och spekulera när då Jesus kommer och hur länge han kommer att tillåta den här ondskan, det är meningslöst. Jag kommer inte göra det. Och han är väldigt, väldigt tålmodig, och anledningen är då, som jag sa, att han är kärleksfull. Han vill inte gå av någon som går förlorad. Han vill ge människor tid, han vill ge människor dig tid att vända sig till honom. Och han har ju förstört världen tidigare av kärlek, och det berättade jag om i min video om Nephilim och Noa. Så berättade jag det om Nephilim då, som höll på att utplåna människosläktet. Och enda sättet då att rädda människosläktet var att dränka världen i vatten, så att Nephilim kunde då förstöras. Ni kommer ihåg vad jag sa om Kanans land också. Och det här, då gjorde ju Herren detta av kärlek, för han älskar oss så mycket. Han älskar oss som är hans barn så mycket att han ville rädda oss från utrotning. För Nephilim höll på att utrotas. Han kommer att göra så här igen. Han kommer att döma världen utav kärlek till mänskligheten. Jag ska läsa några bibelcitat för er igen. Johannes evangeliet 1, 4, 7 och 9. I honom var liv, och livet var människornas ljus. Han kom som ett vittne för att vittna om ljuset, för att alla skulle komma till tro genom honom. Det sanna ljuset,
som ger ljus åt alla människor, skulle nu komma in i världen. Det var därför Jesus Kristus sändes till världen av Fadern. Johannes evangeliet 3:16, här är nog en av de mest kända bibelverserna i hela Bibeln, tror jag. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan har evigt liv. Jag kan än en gång säga det. Gud vill inget annat än att alla människor ska bli frälsta. Han är inte likgiltig om någon. Han älskar alla lika mycket. Syndare. Han älskar syndare, men han hatar synd. Och han gav oss en fri vilja. Och det var också en kärlekshandling. Och då är det tyvärr så att vissa kommer att använda sin fria vilja att förkasta Gud och därmed gå förlorare. Och gå ner i elden till den andra döden. Men det här är ingenting som Gud önskar. Han vill leva i evighet i himlen med oss som är skapade i hans avbild. Det är vad han vill. Men vi har en egen fri vilja. Jag ska läsa andra Thessalonikerbrevet 1:4-10 för er. Vi kan med stolthet tala om er i Guds församlingar, om er uthållighet och er tro, mitt under alla de förföljelser och lidanden som ni fått utstå. Det förebådar Guds rättvisa dom, att han ska förklara er värdiga Guds rike, ni som får lida för Guds rättvisa. Ja, lida. Guds rättvisa innebär ju att han låter dem som plågar er bli plågade och låter er som plågas vila ut tillsammans med oss när Herren Jesus uppenbaras från himlen med sin makts änglar och i lågande eld för att utkräva hämnd på dem som inte erkänner Gud och inte lyssnar till evangeliet om vår Herre Jesus. Deras straff blir evigt fördärv, fjärran från Herrens ansikte och från hans makt och härlighet. När han kommer på den dagen för att förhärligas bland sina heliga och hyllas bland alla som har kommit till tro. Det är det här som är det enda möjliga förstöra the new world order, den här ondskan som finns på jorden. Satans synagoga. Den romerska katolska kyrkan till exempel. Allt det här kommer att förstöras, men det kommer inte. Men vi människor kan inte städa upp i ondskan. Det krävs faktiskt Guds kraft, det är jag helt övertygad om. Och det finns en vers då som i Bibeln som många har tolkat att det står ju i Bibeln att alla kommer slutligen att räddas. Nej, det är falskt. Det står inte i Bibeln. Jag ska läsa upp den här versen. Andra Petrusbrevet 3:9. Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte som en del menar. Nej, han har tålamod med er eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad. Utan alla ska få tid att omvända sig. Och det finns inte något stöd i skriften överhuvudtaget om att universell frälsning. Tvärtom så står det tydligt att alla människor har fått en egen fri vilja och att det krävs ett personligt ställningstagande, ett personligt initiativ att ta emot Jesus som sin frälsare. Och gå, möta upp honom i tro på att det han gjorde enligt evangeliet faktiskt är sant. Och den här versen betyder att Gud i sin stora medkänsla inte önskar att någon ska förgås eller bli förstörd för evigt. Han vill att varje person ska komma till omvändelse. Att vända tillbaka till honom som fader och skapare och lita på honom att han kan ta hand om ditt liv. Precis som jag gör. I denna vers så hänvisar Guds vilja till Guds önskan och plan och den ofrälsta världen berör i hög grad Gud. Profeten Esekiel skrev i Guds ord.
Hesikiel 18:23. Skulle jag finna någon glädje i den ogudaktiges död, säger Herren Gud. Nej, jag vill att han vänder om från sin väg och får leva. Det här är Guds vilja. Det är därför han dröjer. Men det är upp till dig att fatta beslutet. Som helig och kärleksfull så är Gud det. Men han utför också perfekt rättvisa. Hans perfekta kärlek får honom att vara så barmhärtig mot dem som erkänner sin synd och vänder sig tillbaka till honom. Men han kan inte ignorera dem som avsiktligt lever, väljer att leva i synd och syndar. Det går inte. Eftersom han är helig. Därför så dör onda människor, både fysiskt och andligt. Man blir evigt avskärmad från Gud. Och Gud gläds inte över detta. Tvärtom. Han sörjer. Och han skulle föredra att alla vänder om sitt liv och vänder sig till honom istället och får evigt liv. Men löftena som står i Bibeln om dom och förstörelse så visar också att Gud vet att många inte kommer att välja att följa honom. Han vet redan vilka det är också. Han vet vad som kommer att hända med den här kabalen som ligger bakom The New World Order, med romerska katolska kyrkan, med Satans synagoga och med alla präster i islam. Han vet vad som kommer att hända med dem. Han vet vad som kommer att hända med bankoligarkerna Rothschild. Han vet vad som kommer att hända med korrumperade politiker. De som dyrkar pengar, mammon. Så vi som är då frälsta, vi har ett jobb att göra. Vi får inte bara sitta och vänta på att Kristus återkommer och sitta där och mysa att ja, en dag så återkommer. Nej, vi har jobb att göra. Vi måste leva med insikten att tiden är kort och att vi har viktigt arbete att göra. Det är en process det här att vända om sitt liv och ta emot Jesus Kristus. Det är inget man gör så här, utan det här är ju då ett, för det första när man blivit frälst så måste man nya troende få hjälp att växa i sin tro. Där har vi också en roll, bröder och systrar. Vi måste delta aktivt i Guds plan och hans djupaste önskan för världen, omvändelse och tro. Han vill ha så många som möjligt. Vi måste vara redo att träffa Kristus när som helst. Även idag måste vi vara redo. Men vi måste samtidigt då, vilket kan tyckas vara motsägelsefullt, planera vårt liv så man kanske inte kommer tillbaka på många år. Vi vet inte när han kommer. Vi vet att han kommer som en tjuv på natten. Helt oväntat. Det är allt vi vet. Och på Herrens dag, som det heter då, så kommer sorg, lidande och orättvisa att bekräftas äntligen och för evigt. Då kommer Gud att göra saker och ting rätt. Världen vi känner, denna fallna, ondskefulla värld, försvinner och allting börjar på nytt. Och det är Guds sätt att rensa en dammig garderob och sätta allt på kurs igen. Guds familj, vi som tillhör Jesus Kristus, vi introducerar i vårt nya eviga hem. Och det är svårt att föreställa sig hur underbart det kommer att bli. Men vi vet i alla fall att det kommer att vara ljust, rent och glatt. Och ingenting av det som präglar den här världen kommer att finnas. Synd, sjukdomar, ondska. Ingenting av det kommer att finnas. Så det är frågan om man väljer, återigen. Andra Petrusbrevet 3:10-12. Men Herrens dag kommer som en tjuv, och då ska himlarna försvinna med ett våldsamt dån, och himlakropparna upplösas av hetta, och jorden och dess verk inte mer finnas till. När nu allt detta går mot sin upplösning, hur heligt och gudfruktigt bör ni då inte leva medan ni ser fram emot Guds dag
och påskyndar dess ankomst. Den dag som får himlar att upplösas i eld och himlakroppar att smälta av hetta. Hur påskyndar vi då som är troende hans ankomst? Vi vill ju inget annat än han ska ankomma. Jo, genom att hjälpa fler människor, att rädda fler människor till frälsning. Det är det han väntar på. Han vill inte återkomma innan vi har, det finns en viss kritisk massa av människor som har vänt om sitt liv och kommit tillbaka till honom. Det är det han väntar på. Där har vi en roll, bröder och systrar, som är Kristi kropp. Vi måste hjälpa människor till ljuset och hjälpa människor till frälsning. Och som det står i Bibeln och på flera ställen så kommer Herren tillbaka, Jesus Kristus kommer tillbaka som en tjuv om natten. Och då står det i Matteus evangeliet 24:42-44. Och det är Jesus själv som säger det här. Var därför vakna, för ni vet inte vilken dag er Herre kommer. Men det förstår ni att om husägaren visste när på natten tjuven kom, då hade han hållit sig vaken och inte låtit någon bryta sig in i hans hus. Var därför beredda också ni, för i en stund när ni inte väntade kommer människosonen. Kom därför ihåg vad du har tagit emot och hört. Håll fast vid det du och vänd om. Om du inte håller dig vaken ska jag komma som en tjuv och du ska inte veta vilken stund jag kommer över dig. Det står i Uppenbarelseboken 3:3. Uppenbarelseboken 16:15. Se, jag kommer som en tjuv. Salig är den som vakar och bevarar sina kläder så att han inte går naken och att man ser hans skam. Kristi återkomst kommer att vara snabb, plötslig, oväntad och fruktansvärd för de som inte tror på honom. Men för oss som följer Jesus Kristus kommer det vara en underbar dag, en tid med stor glädje. Paulus skrev till de tessaloniska troende så här. Och det här står i första Thessalonikerbrevet 5:2-5. Ni vet själva mycket väl att Herrens dag kommer som en tjuv om natten. När folk säger fred och trygghet, då drabbar undergången dem lika plötsligt som verkarna av sin kvinna som ska föda. Och det slipper inte undan. Men ni bröder lever inte i mörker, så den dagen kan överraska er som en tjuv. Ni är alla ljusets barn och dagens barn. Vi tillhör inte natten eller mörkret. Därför så borde vi som är troende, vi borde leva varje dag som om Kristus kunde återvända när som helst. Vi måste vara moraliskt rena och vi måste vara andligt vakna och vara förberedda. Herrens dag kommer att vara en tid för dom och förstörelse. För himlen försvinner med ett brus. Elementen kommer att förstöras av eld och jorden och allt i det kommer att läggas kala. Jesus, han sa det i Lukas evangeliet 21:25. Tecken ska visa sig solen och månen och stjärnorna. Och på jorden ska folken gripas av ångest och stå rådlösa vid havets och vågornas dån. Matteus evangeliet 24:29. Strax efter det dagarnas nöd ska solen förmörkas och månen inte längre ge sitt sken. Stjärnorna ska falla från himlen och himlens makter ska skakas. Profeterna hade också talat om en framtida kosmisk förstörelse. Och det här kan vi läsa om i Jesaja 13:10-13. För himlens stjärnor och stjärnbilder ger inte längre sitt ljus. Solen går upp mörk och månen ger inte sitt sken. Jag ska straffa världen för dess ondska, det gudlösa för deras skuld. Jag ska göra slut på de stoltas övermod och slå ner tyrannernas högmod. Jag ska göra människor mer sällsynta än fint guld, men mer sällsynta än guld från Ofir. Därför ska jag få himlen att darra och jorden att gunga och skaka i sina grundvalar genom Herren Sebaos harm på hans brinnande vredesdag. Och Jesaja 24:19.
Jorden brister, ja den brister. Jorden rämnar, ja den rämnar. Jorden vacklar, ja den vacklar. Jesaja 34:4. Himlens hela härskara går under. Himlarna rullas ihop som en bokrulle. Hela dess härskara faller. Förvissnad ner som vissnade löv från vinrankan. Som vissnade blad från fikonträdet. Joel 3:15. Solen och månen förmörkas och stjärnorna mister sitt sken. Mika 1:4. Bergen smälter under honom och dalarna bryter fram som vax utför elden, som vatten som störtar ut för branten. Och Petrus, han beskriver då i andra Petrusbrevet tre aspekter av den här förbränningen av allting. Det första är då att himlen försvinner med ett brus. Och det betyder att det är slut på jordens atmosfär och himlen ovanför helt enkelt. Ordet brus på grekiska används ofta för sitt ljud. Roisedon betyder ett susande eller sprakande ljud och ordet låter på det sättet. Roisedon. Således var det ett pittoreskt ord för Peter att välja när han beskrev den kommande förstörelsen av himmel och jord genom eld. Bruset kan också hänvisa till Guds åskande röst som det står i psalm 18. 13-15. Ur glansen framför honom bröt molnen fram med hagel och glödande kol. Herren dundrade i himlen. Den högste höjde sin röst med hagel och glödande kol. Han sköt sina pilar och skingrade dem, blixtrade i mängd och förvirrade dem. Saltaren 18:13-15. Och när elementen kommer att förstöras av eld så kan det innebära att himlakropparna också kommer att förstöras. Alltså solen, månen, stjärnorna och planeterna. Och det är många forskare som tror på den här tolkningen. Andra tror däremot att det handlar om de fyra huvudelementen, jord, luft, eld och vatten, som stoikerna på sin tid trodde utgjorde universum. Eller att detta avser fientliga andliga krafter i himlen. Ingen vet riktigt. Jorden också och allt i den kommer att läggas ut. Översätts också jorden och allt som görs på den kommer att avslöjas eller kommer att hittas. Och det här är en väldigt extremt krånglig fras, en svår fras. Har gett upphov till många tolkningar. Och de grekiska orden har då på olika sätt tolkats som jorden som försvinner, bränns upp eller blottläggs. Så att alla de verk som människor räknade som sina på denna jord istället för Gud kommer att avslöjas för deras fåfänga. Sedan kommer alla att förintas. Som det står i Hebreerbrevet 1:10-12. Och i begynnelsen lade du, Herre, jordens grund och himlarna är dina händers verk. De ska gå under, men du ska bestå. De ska alla snötas ut som kläder. Du ska rulla ihop den som en mantel och de ska bytas ut som kläder. Men du är densamme och dina år har inget slut. Och när kommer då det här att inträffa? Jag sa tidigare att ingen riktigt vet, men folk har ju spekulerat. Vissa har placerat dessa händelser mellan i uppenbarelseboken 20, alltså under Kristi tusenåriga regeringstid, Satans undergång, den slutliga domen, att det här skulle inträffa där. Och eller andra i uppenbarelseboken 21, ny himmel och jord, nedstigningen av det nya Jerusalem. Uppenbarelseboken 20:11 säger, och jag såg en stor vit tron, och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel och det fanns ingen plats för dem. Peter förklarar att den här jorden inte kommer att bestå för evigt. Det är ganska tydligt i alla fall. När Gud tidigare grep in för att döma jorden med vatten under syndafloden på Noas tid. Så kommer han än en gång ingripa igen.
Och många kommer att bli förvånade över hans återkomst, precis som man blev på Noas tid när Gud dömde jorden med vatten. Och när det inträffar, då finns det inga mer chanser för dem som valt att inte lyda skaparen. De kommer att gå under, de kommer att gå under eld. Följande verser då. Alltså vi bör ju då sätta vår tro i att förtroende för det som är varaktigt här i världen. Det står ju i Bibeln, vi ska inte samla skatter här på jorden, vi ska samla skatter i himlen. Vi ska inte alls vara bundna till någonting som finns på den här jorden. Samla prylar som jag gjorde förr innan jag blev frälst. Eller vara passionerad i form av någon sysselsättning här på jorden, någon hobby eller någonting. Nej, vi behöver tid för Guds närvaro och kraft. Vi behöver utveckla vår relation med honom och då måste man få tid att göra det. De flesta av oss har ett jobb som man måste sköta också. Och för min del så har jag har ingen fritid. Jag har inte tid över. För när jag inte jobbar då läser jag Bibeln och utvecklar min relation med Gud. Och är med min fru. Någon annan tid finns inte för mig. Det är så vi ska leva. Vi ska samla skatter i himlen. Allting som finns här på planeten kommer att förstöras. Det finns ingenting som kommer att bestå. Materiella prylar betyder ingenting, men absolut ingenting. Så varje kristen bör ju då reflektera över Petrus redogörelse och verkligen rannsaka sig själv. Hur lever jag egentligen? Lever jag som jag lär och som jag tror? Eller lever jag som en människa i världen? Fokuserad på materiella ting och mig själv. Istället för att göra det som jag är kallad att göra. Ta upp mitt kors och följa honom. Så vilken människa ska man vara? Vi är kallade, systrar och bröder, till att leva ett heligt och gudomligt liv. Och ett sånt liv måste stå i kontrast till den gudlöshet som finns i världen. Det ska synas. Vi är jordens salt. Och våra liv som tror på Herren Jesus Kristus kommer att fortsätta efter den här förstörelsen. När alla andra som vägrade ta emot honom har kastats i elden. Så vi har ingenting att frukta, för vi vet detta redan. Det står i Guds ord. Det här är löftet till oss. Vi kan bara ha en sak att se fram emot. Och det är då den nya himlen och den nya jorden som det står om i andra Petrusbrevet 3:13. Men efter hans löfte ser vi fram emot nya himlar och en ny jord där rättfärdigheten bor. Det finns ett citat som jag skulle vilja läsa för er på engelska som är sagt av en man som heter Michael Green. Without the truth embodied in the second coming doctrine, that life is going somewhere. There is nothing left to live for. Exakt så är det. Det finns ingenting kvar att leva för om man inte visste att detta kommer att inträffa. Vi vet att det kommer att inträffa. Då behöver allt vårt fokus vara på detta som vi vet kommer. Och vi är kallade att leva heligt. Vi kan påskynda det hela genom att fortsätta leva heligt och ägna vårt liv åt Gud, separerade från ondskan i världen. Att vara personligt fromma och inte synda. Som Matteus evangeliet 6:10 säger, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden som himlen. Och vi är skyldiga att berätta för människor om evangeliets budskap. Alla människor kan rädda. Det finns inte någon människa som är bortom räddning.
Alla kan räddas. De goda nyheterna, det är vårt ansvar, alla. Matteus evangeliet 24:14 tar upp detta. Och detta evangeliet om riket ska förkunnas i hela världen till ett vittnesbörd för alla folk. Sedan ska slutet komma. Och det är då när evangeliet har nått ut i hela världen som ett vittnesbörd för alla folk. Innan dess kommer inte slutet. Då har alla människor fått möjligheten att använda sin fria vilja och ta emot Jesus Kristus. Och det är precis det som vår kärleksfulla fader väntar på och det som han vill. Alla ska få chansen. Ingen ska kunna missa chansen som finns. Just nu så pågår det en omvändelse både i den muslimska världen och även bland judar i Israel. Där många nu tar emot Jesus Kristus som sin frälsare. Det rapporteras inte i media naturligtvis. Utan ska man få reda på det så måste man lyssna på pastorer som berättar som har varit på plats. Pastor Petrus berättade en underbar historia igår på sin telegramkanal om en irakisk stridspilot. För detta fanatisk muslim som hade tagit emot Jesus. Det var ett exempel på en muslim som nu har sett ljuset och kommit hem och blivit räddad. Och inte bara den här mannen, den här före detta militären, utan även hans far räddades av Jesus Kristus. Hans far fick en stroke och var helt förlamad på ena sidan av kroppen, högersidan tror jag det var. Och han var utdömd av läkarna. Men han mötte också Jesus och Jesus helade honom fullständigt. Så han är helt återställd idag. Och när man har upplevt något sånt och blivit återupprättad, hämtad nerifrån djävulens förmak som jag har blivit. Då vill man inget annat än berätta för alla, hela världen om detta. Det här kan alla få känna. Ingen behöver gå omkring med själsliga sår. I sin själ, smärta, oro, ångest, oförlåtelse. Allt sånt där har Jesus betalat priset för. Ingen behöver acceptera sjukdom och så vidare och så vidare. Så det här är nyckeln när evangeliet måste först och predikas för alla nationer. Alla ska få chansen. Så kärleksfull är vår fader. Och i sitt anförande på pingstdagen så sa ju Peter till folket då, som det står i Apostlagärningarna 3:19-21. Ångra er därför och vänd om, så att era synder blir utplånade och tider av nytt liv kommer från Herrens ansikte. Och han sänder Messias som är bestämd för er, nämligen Jesus. Honom måste himlen ta emot tills de tider kommer, då allt är återupprättas. Som Gud från urminnes tid har förkunnat genom sina heliga profeters mun. Och vi kristna kommer att vara säkra när vi går igenom allt det som kommer. Vi kan se fram emot det och vi kan påskynda det kommande. Och vi får inte glömma den fantastiska kraften som Gud kommer att visa denna dag på Herrens dag. Andra Petrusbrevet 3:13. Men efter hans löfte ser vi fram emot nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Och vi troende, vi ser fram emot jordens slut därför att det innebär ett uppfyllande av ett annat av Guds löften, hans skapelse av nya himlen och den nya jorden. Den gamla fallna världen duger inte någonting till mer än att förgöras i eld. Och det är inte en fråga om en förstörelse utan det är frågan om omskapande. Det är precis som när du smälter en guldring eller smycken och gör ett nytt smycke av det. Det omskapas. Det förintas inte. Utan det förnyas. Och det är vad Gud kommer göra med världen också. Så det är inte det att det kommer att brännas till aska och sen så bara försvinna. Nej, det kommer att omskapas. Det kommer att förnyas. Dock utan ondska.
Profeten Jesaja tecknade ner Guds löfte till folket. Jesaja 66:22. För liksom de nya himlarna och den nya jorden som jag skapar blir bestående inför mig, så ska era efterkommande och ert namn bestå, säger Herren. Jesaja 65:17. Se, jag skapar nya himlar och en ny jord, och man ska inte mer minnas det förgångna eller tänka på det. Vår Herre kommer att rensa himlarna och jorden med eld, och då skapar han om dem igen på nytt. Och då kan vi se fram emot, vi som är troende då, återställandet av Guds goda värld den här gången. Romarbrevet 8:21. Och att även skapelsen ska befrias från sitt slaveri under förgängelsen och nå fram till Guds barn härliga frihet. I en vacker beskrivning av de nya himlarna och jorden är de troende säkra på att rättfärdighet är hemma, eftersom Gud själv kommer leva bland sitt folk. Och jag ska avsluta det här med att läsa ännu några verser ur Uppenbarelseboken. Denna gång är Uppenbarelseboken 21, som ger en beskrivning hur vårt nya hem tillsammans med Gud kommer att se ut. Och då börjar jag med Uppenbarelseboken 21:1-4. Och jag såg en ny himmel och en ny jord. Den första himlen och den första jorden var borta. Och havet fanns inte mer. Och jag såg den heliga staden, den nya Jerusalem, komma ner från himlen, från Gud, redo som en brud som är smyckad för sin man. Och jag hörde en stark röst från tronen. Se, nu står Guds boning bland människorna. Han ska bo hos dem, och de ska vara hans folk. Och Gud själv ska vara hos dem. Och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Och ingen sorg och ingen gråt och ingen plåga. För det som var förr är borta. Uppenbarelseboken 21:22-27. Något tempel såg jag inte i staden. För Herren Gud, den allsmäktige, och lammet är dess tempel. Staden behöver inte sol eller måne för att få ljus. För Guds härlighet lyser upp den, och dess lampa är lammet. Och folken ska vandra i dessa ljus, och jordens kungar ska föra in sin härlighet i den. Dess portar ska aldrig stängas om dagen, natt ska inte finnas där, och folkens härlighet och ära ska föras in i staden. Aldrig ska något orent komma in i den. Och inte heller den som ägnar sig åt skändlighet och lögn, utan bara det som är skrivna i livets bok som tillhör lammet. Så kära vän, du som lyssnar på det här. Vill du ha ditt namn skrivet i livets bok, så se till att det blir gjort någon gång. Gå inte och vänta på vad. Varför väntar du? Han kan komma idag, han kan komma imorgon, han kan komma om en månad, vi vet inte. Han kan komma om 1000 år. Men att han kommer, och vad som kommer hända, det vet vi. Det står i Guds ord. Det finns löfte från Gud vad som kommer att hända. Och jag, som jag inledde med, personligen tror jag att det inte är så långt borta. Därför att om ni tittar på broder Daniels, Sakleos videor, så förstår ni hur illa det är i världen och hur öppet Baal, Nimrod och andra avgudar dyrkas av de som styr världen. Våra politiker, presidenter, premiärministrar. Det är en värld inte jag hör hemma i. Det är inte min värld. Min värld är i himlen. Jag är medborgare där. Jag råkar vara luftlandsatt på den här planeten i några år till. Men så småningom får också jag komma hem. Och det hoppas jag också, min kära lyssnare, att du också vill. Den andra döden är ingenting att se fram emot. Det eviga livet är något att se fram emot. Herren Jesus Kristus,
Jag ber dig att beröra människors hjärta som har hört det här budskapet. Mjuka upp deras hjärtan, härdade av Satans lögner om dig och Fadern. Led dem mot ljuset. Möt dem på halva vägen. De tillhör dig. Alla människor tillhör dig och du vill att alla människor ska komma tillbaka till dig. Hjälp människor. Hjälp min familj, min son, mina föräldrar, min frus familj till frälsning också. Tack för att du tar hand om oss. Tack för att du beskyddar oss. Tack för att du ger oss allting vi behöver i vår liv. Tack för att du förnyar denna fallna värld och dömer de som idag styr den med ondskefull ritualer och avgudadyrkan. Tack än en gång för att du möter människor och leder dem mot ljuset. I Jesu namn. Amen.